Strejken på leksaksföretaget Toys R Us har nu tagit än större proportioner. Facket vill ha en internationell köpbojkott och man vill också tvinga de anställda i företaget in i facket. Mot det här finns det förstås också de som är kritiska. Här i studion så har vi Kent Pettersson, bas för Handels, och vi har också Ulf Kristersson, ung moderat. Ulf, du reagerar hårt på fackets agerande här. Vad är du mest upprörd över? Alltså jag blir så trött på den här typen av konflikter, måste jag säga. Alltså, å ena sidan har vi då ett amerikanskt klumpigt företag som vägrar anpassa sig till svensk tradition. Va? Å andra sidan har vi en något adrenalinstinn fackföreningsledare som vill ha en konflikt. Och de enda som egentligen lider av detta, det är ju människor som i realiteten kommer förlora jobbet. Vad är det du, den adrenalinstinna handen då, vad är det du reagerar mot när det gäller honom? Jo, att Toys R Us passar ju perfekt in i den här bilden. Va? Vill man liksom uppbåda någon slags klasskampsretorik och ta fram allt det där gamla i svensk, tycker jag svensk är dålig tradition. Man ska ha konflikter, man ska bråka och slåss. Du tror att det här är ett rent effektsökeri alltså? Ja, det tror jag faktiskt. Jag tror att det är fler än jag som då och då får en känsla av att Kent faktiskt gillar konflikterna. Vad säger du, Kent? Alltså, man blir ju lite förvånad över det här. Jag vet inte vem av dig och mig som har mest adrenalin. Du verkar ju ganska upphetsad. Det är ju barockt att påstå att vi drar igång en sån här konflikt därför att vi söker effekter, utan det här beror ju på att det kommer hit ett företag som vill tillämpa metoder för på svenska arbetsmarknad som vi inte vill ha här, och våra medlemmar på det här företaget har då bestämt att de vill ha kollektivavtal, och det är en självklar begäran, och den uppfyller ju vi genom att vi tar åtgärder. Det är ju alltid medlemmarna i en demokratisk organisation som bestämmer det här. Det här, sen vill jag bara säga det också, att vi har inte beslutat internationellt att tvinga in någon i facket. Man kan tack och lov inte tvinga in någon i facket, utan det bygger på att vi gör ett så pass bra jobb så att man vill gå med i facket. Och facket är, det är de Kent, anställda fråga bara, på företaget. Varför är det så viktigt? Hur många anställda har Toys R Us i Sverige? Några tiotal? Nej, de har uppåt nästan 100. Ja, 100 anställda. Personer då. Spelar det så stor roll om 100 personer inte är med i facket? Eller inte har den här kollektivanslutningen? Ja, men nu är ju flertalet med i facket. Va? De har gått frivilligt in i facket. Det finns inget annat sätt att få medlemmar frivilligt. Men varför är det här så viktigt för er? Men i en demokratisk organisation så är det ju medlemmarna som bestämmer hur man vill ha det. Och vi har ju regler och traditioner på svensk arbetsmarknad som är väldigt bra. Det ska vara ordning och reda på arbetsplatserna. Det ska vara anständiga förhållanden för de som jobbar där. Och kollektivavtalet är garantin för det. Och de här i avgrundshögern vet jag inte riktigt hur de vill att man ska lösa de här problemen. Trött på konflikter, ja det är klart man blir trött på konflikter. Vi har inte igång det här för att vi vill ha konflikt, utan vi är tvingade till detta därför att vi vill ha ett kollektivavtal. Jag vet inte varför du tror att vi har dragit igång det här. Om företaget skriver under ett avtal så är det slut med strejken, det är slut med bojkotterna, det är slut med blockaden, det är slut med alla. Ulf, stöder du Toys R Us? Nej, alltså jag tycker det är klart att Toys R Us är symbol för det. Va? Det finns ju massor av små, inte minst butiker, som inte har kollektivavtal i Sverige. Det är fullt lagligt att inte ha kollektivavtal. Vad ni gör med era lätt maffiamässiga metoder, det är att man drar upp en konflikt som berör en väldig massa andra fackförbund. Om du och jag ska köpa saker av varandra och vi inte kan komma överens om priset, och du då liksom får dina kompisar att vägra betala mina räkningar eller inte betala någon post till mig till exempel, då innebär det i realiteten att man tvingar fram ett avtal som ena parten inte vill ha. Alltså jag tycker att det här med sättet att agera på är nästan lite stötande faktiskt. Sen Toys R Us är klumpigt, det är den första också att inse. Men att sluta avtal och kontrakt mellan två parter måste vara frivilligt. Och kollektivavtalen i Sverige har en ställning som inte är frivillig längre. Är det därför du är emot kollektivavtal? För det känns... Jag tycker hela den här formen är gammalmodig faktiskt. Alltså idag har vi människor och medarbetare och kunder faktiskt som är oerhört mycket mer välutbildade och kunniga och kan så mycket mer än man kunde för 100 år sedan den här typen av liksom sätt att jobba byggdes upp. Ja, de här ungmoderaterna har ju väldigt mycket att lära. För det första, se upp med adrenalinet. Men det är ju så också att avtalet, det är ju
bekräftelsen på att de anställda säljer sitt arbete till ett företag. Om du börjar prata om att köpa och sälja, så är det ju de anställda som säljer sitt arbete till företaget. För det ska man ha en ersättning, precis som om man säljer en vara. Va? Och normalt när man ingår ett avtal om att köpa och sälja, så skriver man ett kontrakt. Kollektivavtalet är kontraktet. Ja, men det finns inget avtal. Det är ju därför vi har konflikter. Allihop är ju anställda. Allihop är ju anställda. Ja, har ju varsitt avtal med arbetsgivaren. Ni vill ju tvinga fram ett kollektivavtal som gäller utanför deras personliga anställningskontrakt. Eller hur? Nej. Du, jag tror inte du vet vad ett kollektivavtal är. Vet du det? Vad är det då? Vilka krav ställer man på ett kollektivavtal? Känner du till det? Ja, men det är klart kan du definiera det? Jag har också varit handelsanställd. Jag vet mycket väl vad kollektivavtal är för någonting. Du har väl inte hunnit gå några av våra kurser kanske? Nej, jag kanske inte. Får jag fråga, är du beredd att offra ditt jobb för att driva igenom den här frågan? Ja, det är klart att klarar vi inte detta så flyger ju mitt jobb också. Va? Precis som våra medlemmar på företaget har bestämt att man går ut i den här konflikten trots att man är medveten om att man kan bli av med jobbet. För det här är så viktigt för dem. Och det är de medlemmarna som har bestämt detta. Vi hörde ju Veronica här som intervjuades på inslaget. Och de resonerar likadant allihopa. Det är faktiskt så att vi än så länge du inte får bestämma, lever i en demokrati. Och då är det så att en majoritet i en demokratisk styrd organisation. Det handlar väl inte om demokrati, det handlar väl om valfrihet eller frihet? Nej, det handlar om demokrati. Att om man är medlem i en organisation så bestämmer man kring detta. Men ska ni bestämma? Ska facket bestämma? Det är medlemmarna som bestämmer att vi säljer inte vårt arbete under de förhållanden som det här företaget är. De är ju anställda. Om man inte vill vara anställd där, om man inte är nöjd med sitt avtal med företaget, då kan man byta jobb, man kan omförhandla sitt avtal, precis som alla normala människor gör. Om man vill gå med i facket gör man det, och man kan låta facket förhandla åt det. Och det här handlar om att Handels vill tvinga fram ett kollektivavtal som ska gälla alla anställda, och de drar sig inte för att tvinga in andra fackförbund som inte har ett dugg med saker att göra. Sophämtare, postmänniskor. Är kollektivavtal den enda lösningen? Finns det ingen alternativ lösning? Nej, men det är en gammaldags lösning när alla människor så likadana ut och alla passar in i den typen av organisation. Ulf, får jag fråga dig. Tycker inte du att facket ska ha några möjligheter att strejka och använda bojkotter och sånt här då? Självklart ska facket ha rätt att strejka. Självklart ska facket ha rätt att företräda sina medlemmar. Men att de här metoderna man använder, när man skapar blockader. Ni vet ju hur han, vad heter det här? Irebaden eller vad det heter, som nu ska upp i Europadomstolen. Där man saboterar en hel verksamhet med andra människor som inte har med konflikten att göra. Detta är maffiametoder. Vill du ta bort de rättigheterna för facket? Ja, de blockadrättigheterna tycker man ska ta bort helt och hållet. Strejker då? Nej, självklart inte strejker. Självklart. Det är ju häpnadsväckande att höra. Alltså. Jag vet inte, du tillhör visserligen avgrundshögern, va? Men jag tycker lite respekt för demokrati ska man ha ändå. Va? Du sitter väl till och med i riksdagen. Ja, det är häpnadsväckande så att en riksdagsman kan komma med sådana idéer. Det är direkt, det är diktaturfasoner. Alltså man ska förbjuda lagliga åtgärder som de anställda vidtar. Vi har verkligen inte behövt tvinga in några andra fack eller några andra facks medlemmar i den här konflikten. Utan det är så att de står på kö, för de vill inte utföra tjänster åt ett sånt här företag som Toys R Us. Så enkelt är det. De som tycker att ni då har diktaturfason eller maffiametoder i facket, vad säger du till dem? Ni vill ju tvinga på då Toys R Us ett kollektivavtal. Men tvinga på. Våra medlemmar har sagt att vi jobbar inte i detta företag om vi inte får ordnade anställningsförhållanden, vettiga anställningsförhållanden. Och för att garantera vettiga anställningsförhållanden så behövs ett avtal som reglerar förhållanden. Vad händer då? Kommer ni att ge er utan att... Vi kommer inte att ge er. Ni ger er inte. Ni kommer att skapa ytterligare 100 arbetslösa människor i Sverige. Nej, det är tvärtom. När Toys R Us kommer hit, och du kan ju prata med Leksakshandlarnas riksförbund, så bekräftar de ju att det försvinner ju massor av jobb när ett sånt här företag kommer in. Det försvinner jobb ifrån den seriösa leksakshandeln. Vi vet att det här företaget inte uppträder oseriöst bara i förhållande till oss, utan också till sina affärsrelationer. De betalar inte fakturor i tid, de har fått massor av betalningsanmärkningar. Kent och Ulf, så det är en annan tid. Vi ber att få tacka för att ni kom hit och hade denna adrenalinstinna diskussion. Tack så mycket för att ni kom. Tack så mycket. Nu ska det handla om